Hej. Berätta. Vart är vi? Vi är på Ljusterö. En ö utanför Stockholm. Eller utanför Stockholm, det tillhör ju Stockholm. Vem bor här? Här bor Fanny och hennes familj. Har det här landstället. Ja, och det är fantastiskt. Och vi är här och firar Valborg. Ja. Mm. Och så det är, vad blir, det är en 30:e idag. Ja. Så ikväll ska vi ner kolla på brasan. Mm. Och vi är här några kompisar och har det mysigt. Hej bloggen. Jag visste att du skulle reagera. Tobbe, du älskar ju det här att bli filmad. Ja. Vill du säga något till kameran? Ja, jag har precis tagit fram sekatören här. Okej, okay. Du ska klippa busken där. Eller är det en rosenbuske? Det är en rosenbuske, så vi kanske ska göra lite någonting annat. Stefan har en idé här. Okej, okay, spännande. Spännande, jag ser fram emot det här. Mm, jag med. Hej då bloggen. Vad sa du? Vill du komma ner, Lycke? Har du hoppat stort smätte? Tobbe, kan du lyfta upp henne då? Ska jag lyfta upp dig? Okej. Okay. Wee! Kommer du ihåg de här två dagarna? Nu är klockan snart 10:30 och jag är ute på en liten promenad själv och försöker få Lycka att sova. Och vi är som sagt på Fannys föräldrars landställe. Supermysigt, jag har aldrig varit på Ljusterö. Så nu går jag en liten promenad här och kollar på majbrasan som ska tändas på ikväll. Så himla mysigt här. Lycka är lite trött idag, hon brukar egentligen sova middag efter lunch. Men känns som att hon är redo att sova redan innan lunch. Så det blir lite promenad hon och jag. Försöka få henne att sova. Nej, men ni ska få följa med lite idag tänkte vi. Filma lite så ni får se vårt mysiga valborgsfirande helt enkelt. Men mycket högre, vad fan, en fegis. Alltså vad är det för grått människa? Vi hoppade jag mycket högre. Ja. Ja, men jag hoppar ju inte just nu. Men ska jag hoppa nu? Ja! Nu ska jag göra hårt. Och åt sidan så fladdrar här. Det studsar man mer än vad man tror. Ja, det är bra studsen där. Ja. Mm. Det var lilla åtisen och så. Ligger han och sover? Ja, det gör han. Vad ont i armen jag fick på det där. Kan du göra framåt? Det blir lite lunch. Alltså, gör så nu. Jag vill också äta. Sådär. Koppe, berätta vad vi äter. Vi äter mackor. Yeah. Jo, men det utvecklar lite mer mackor. Med kolslå, sriracha, mayo och kryddig korv. Mm. Och extra sriracha om man grillat ägg. Så gott. Amazing. Mums. Det har man tagit. Vad ska du göra, Stefan? Jag ska prova ett riktigt sketchy hopp. Får vi se. Vadå, ska jag komma upp då? Ja. Ah!
Nu är klockan snart 5 och nu har vi öppnat bubbel. Ja, du kan ge den till Johan. Nej. Så tydlig. Ja, verkligen. Åh, gott. Vänta. Vill du kunna ge bubbel? Ja, det kan inte Johan. Tobbe. Hej! Man såg att det var Victor. Nej. Oj, det är mig själv. Nej. Milton. Vad snäll du. Berätta vad du lagar för något. Jag vet inte. Nej. Nu fick hon syn på mobilen. Det var ju inte bra. Liv, vad äter du för något mat? Milton. Såna och korv. Vad gott. Och vad ska vi äta, Felicia? Vad ska vi äta? Vad heter det? Typ gyros med spicy lemon. Vad gott. Spicy lemon är en grej som jag äter från jobbet. Ja, det är alltså det som ligger där nere i grytan. Nej, det här är inte spicy lemon. Nej, okej, det är det. Det och det. Okej, hej då bloggen. Det är en trevligt god grej. Ska vi äta igen då? Det ska bli för jävla gott. Spicy lemon. Typ som gyros med god grejer. Gott älskling. Länge kött. Jag är perfekt hungrig, är inte ni också det? Jo. Det är lagom när vi är sju dagar klockan. Vad är det här? Perfekt. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Men jag är ju laga mat. Ja, Milton. Fick vi ha en egen valborgsbrasa? Ja. Det kanske inte är det mattigaste. Var det, ville de inte tända den ner för att det var för torrt? Nej. Eller vad var det? Nej, det tror jag. Eller var de lata? Men det är de människor där nere. Det är jättekonstigt, det är ju där nere. Och de har inte valt att tända brasan i år. Hej! Det är så himla mysigt eftersom att de inte tände brasan där nere vid vattnet. Så har alla grannar kommit till oss. Supermysigt. Men jag kommer inte känna mig. Det här går inte. Jag är Jakob. Jättemörk. Jag förstår det. Hallå. Nu är klockan 10 och nu ska jag och Addy se på lite film och gå och lägga oss. Hej Addy. Är det mysigt? Får mamma lägga sig bredvid dig? Ska du säga hej då då? Hej då. Tack för att ni tittade. Yeah.